Spörgård. Vi ska se, Mattias drar dagens första gädda i första kastet på en svartzonke. Jag riggar lite och sen tar man dem. Ja. Kolla vet du. Det är för lätt. Jag tycker det är för lätt. Ska du ta... Hej! Hello Pikey! Den var inte stor. Hallå fiskfiski. Ska vi mäta den? Ja, den är liten. Fantastiskt vacker. Roligt. Jag har en mätsticka också. Jag också. Det är också. Oj, 55 centimeter. 55. Nice. Hej då. Den här är en. Nu är det din tur, Elliot. Okej. Hej, Elliot. Ja. Har du en gädda? Ja. Vilken nice. Ja. Så kan du lyfta upp spöt. Lyft man upp spöt så kommer den in där. Kan du bara dra det. Ja. Ska du filma, Mattias? Vilken liten! Är den på? Vilken liten! Vilken liten! Ja, så ska jag ta den här. Så. Jag får köra. Den. Ja. Kan den flyr. Den flyr. Den flydde. Sådär, vet du. Får jag locka den? Nej, den kan inte locka. Oj, hjälp! Hej då! Den breakdansar! Den breakdansar? Hur mycket väger den då? Den väger... Kilot! Precis ett kilo. Ett kilo! Grattis Elliot, härligt! Vänta. Titta in i kameran Elliot. Nej, vadå? Hej! Jäklar vad den har snott in sig. Slå inte det där betet nu. Så. Släpper vi tillbaka. Och sen tar han den igen. Samma bete. Så vet du. Nej men alltså. Bra jobbat gubben. Jag fick det ändå. Ja nu fick du den. Vad kul. Få en McRubber. Så pappan. Pappan har tagit på slöten. Svartvit eller rödvit menar jag. Men Elliot ska få drilla den. Här kommer spöet eller trampa inte på de andra. Ja, håll i för den drar hårt. Den är större denna. Så. Det tror jag inte på förrän jag har sett den. Kanske ska ta bort mina grejer. Yes, den här är hårdare. Oj, där är den. Den största hittills. Tog den där nu? Vi ser om vi kan få tag i den. Bara veva upp den. Upp med spön. Sådär. Ja. Den flyr! Flyr den? Ja, den? Ja, det är klart. Han tycker att du är världens farligaste lilla åttaåring. Ja. Nej, inte veva in med henne. Hur känns det? Bra! Den är nästan nu. Nästa rekord. Rekordkul. Lugna dig. Lugna dig. Det var nästan snokig vi. Ja, precis. Vi ska ha en gång. Oj, oj, oj. Vad kan det här vara? Funka. Två och halvt. Ja. Två vuxna kan nästan sänka en båt. Och på hembygge, det är helt otroligt. Mm. Det är knappt man tror sina ögon när man ser det. Slöjten. Juni år. Vita. Vita. Vi får se om vi kan få. Jag beställa en 10 stycken. Ja. Den har tagit rejält alltså. Den är gigantisk nu. Hur känns det att drilla en stor gädda? Roligt. Är det roligt? Håll upp den. Jag ser vad den säger. Ta en hand under buken här får vi se. Motljus. Kanske blir läckert. Ja, fan, den där är stor. 4,7. 5,7. Så, Elliot.
Mattias har dragit på och sen du tar upp. Det är rättvist. Om du väntar lite så ska vi släppa. Kan vi pumpa in den lite bara? Så lyft spöt lite uppåt så vi ser. Ja. Den är någonstans där. Ja. Okay. Här. Oj. Den är rätt stor. Ah? Ja, det giga. Kan du lyfta spöt? Bara lyft spöt nu. Hur du tar Mattias? Oj, han släppte. Snabb release. Aj, aj, aj. Ja, ja. Vad skönt, slapp den lida. Och det är i alla fall pappan som har laggat wobblen, eller jerkbaiten. Det är bra. Slöjt den. Det är din förtjänst. Andra. Det är min förtjänst. Jag lackade vad heter det? Inte slöjt. Jag vet inte vad det heter. Crankbait. Ja. Vad fan nu igen? Skärp det. Alltså, den är stor! Det är ett monster! Tar du den i Elliot? Ja, ner med handen, tar den här. Gud! Skvätt inte Robert. Robert heter han. Heter han Robert? Ja. Ska jag hoppa på honom? Ska du hoppa på den? Ja. Man kan hon kul här? Vad sänker han ner till botten? Oj, vält i båten. Ah, vält inte båten. Oh, tjena. Det var ju fin. Tjena. Ja. Tjena på vattnet. Här får du. Där de får du Robert! Om vi har en där. Där fick du Robert! Robert! Sluta Elliot. Din lilla Robert! Vet inte Robert! Släng han! Släng ut den! Jag ser om jag ser vad jag filmar för. Det var jättelänge sedan jag hållde i en fisk. 2,75. Oj, närmare oss 3. Pappa, vi är sidan till där. Jag vill känna. Kanon, grattis. Oh my god. Ja, släpper ner den. Oh my god, vad klabbigt. Jaha, du filmar mig igen Mattias. Här. Dokumentera. Jag har inte tid. Har vi en liten spiggjädda här till. Oj, oj, oj. På slöten. Hemma kört. Jag tappar inte spöt nu. Nej, kom. In med spöt. Så, nu hoppar den av själv. Quick release. Det var ledig touch i alla fall. Så. Och vi får på en till. Elliot får drilla den här gången. Ja, Mattias ska stå på en. Det är ingenting. Abborre. Nej. Abborre? Jo. För en samma storlek. Liten gädda. Åh! Det är inte Robert. Den hänger vi av. Jag kör upp dig i luften. Ska du ta upp den i luften? Oh, där. Här då. Kör upp han. Så. Så. Det blir en kattgädda. Ja, jag hade den. Oj, där är en fin. Ja. Feting. Jag vill inte gå med i den här. Nu blir jag rädd. Aj! Self-release. Nära, men ingen har... Det räknas inte, det var ingen leader touch. Nej, det var inte det. Hade kunnat ta ett leader touch, men... Det var... Nära.
Var på slöten, lillslöten. Pappa. Tre. Pappa. Det är ju gigantisk. Så. Ytterligare en till. Men alltså. Ja, nu är det typ 30 sekunder sedan du hade den. Ja, precis. De är inte stora, men de är på. Men jag vill hålla i den bara. Gud, du är nästan så. Där. Fick vi inte se mycket av. Nej. Ja, bra. Nästa. Tack och hej. Nästa. Det var rejäl. Nu. Ska vi släppa den då? Ja, släpp ner den.